God morgon hörni. Idag är ingen vanlig dag, idag är det en vabbdag. Kul va? Tänkte på godis till frukost, vad bra. Gott! Men faktiskt väldigt kul för att vi har städ hemma idag. Men som ni ser så måste vi städa lite. För det här är ju inte schysst att lämna det så att hon ska behöva städa. Ja, vill du inte ha den längre? Att du vill kolla själv. Det är bara till godis så det är okej. Vad säger du? Är det din? Ja, men skitsamma. Så att jag måste städa lite för att hon ska kunna städa här. Och vi är också hungriga. Så jag tänker jag passa på att laga lunch. Så att hon sen får städa alltså, upp det äckliga. Såklart att jag inte bara lämnar lunchen. Men ni fattar vad jag menar. Superkul. Ytterligare en vlogg. Det kommer väl vara så här hela fucking hösten. Men det är väl så. Alltså, barnen är ju inte sjuka heller. Utan de är ju liksom bara lite snoriga. Och då tog jag hem Todd från förskolan när Tintin blev det. För då, är det liksom, då får de vara hemma en vecka och sen får de gå. Nu har jag pladdrat för mycket så att vi sätter igång den här vloggen. Nu kommer ju ni undra varför jag har en stol här. Och det är för att Tintin slutar aldrig klättra på den. Så att vi måste gömma den för henne. För att hon är liksom on a mission att göra illa sig varje dag. Pizza från igår. En viktig fråga till er. Jag vet inte vad jag la min mobil, men klockan är typ 11 och jag är hungrig. Kan vi äta lunch nu? Säger du ja? Jag vill inte höra. Säger du ja? Ja, då säger vi ja. Vet du vad vi gör då? Då flyttar vi ner det bästa som finns i det här huset. Nu kommer ni undra vad det är, va? Den här delen av vloggen är i samarbete med HelloFresh. För jag har ju självklart en rabattkod till er. Så har ni inte testat på HelloFresh men vill göra det så använd middag med Lovisa. Så får ni upp till 925 kronors rabatt på era första 4 boxar. Och idag kan vi välja mellan Tintin. Ja. Vi kan välja mellan, då ska vi se här. En medelhavskyckling med grekisk sallad och couscous. Det lät gott. Koreansk style tortillas med nötfärs, spetskål och picklad gurka. Det känns mer som en middagsrätt. Barbecue-kyckling med rostade rotfrukter och persilja. Alltså förlåt, men det blir absolut den här härliga. Jag vill säga med HelloFresh är att allt kommer portionsförpackat. Du får ett recept som är superpedagogiskt. Det blir liksom ingen matsvinn, det kommer direkt i dörren. Alltså, I freaking love it. Ni vet ju att det här är det enda vi lever på. Och sen så får man som en liten sån här prick. Och då ser man att det inte är den här. Ställer vi bort den. Utan det är den röda vi ska använda. Fasen vad gott hörni. Hörru. Nu kommer det bli ett där, men nu tar vi bort den här påsen. Alltså den här åldern kan jag säga mig. Nej, nej säger mamma. Snart kommer hon lägga sig ner. Watch her crawl. Nej. Mamma säger nej. Mamma säger nej. Titta på mig. Titta på mig. Stopp. Man får inte skratta. Jag borde kanske inte heller filma det här. Men jag vill liksom ändå bara visa alla mammor att ni är inte ensamma. Det är typ min vardag med just nu. Todd var så lätt jämfört med henne. Hon sover skit. Hon är skitar. Hon har världens starkaste vilja. Jag vill liksom inte ens veta hennes treårsskott kommer vara. Tintin kom, kan du få en kram? Kom vi löser min kram istället. Ja, ah, kolla, så här gör han. Det är ju jävligt gulligt. Men, och jag vill ju egentligen bara gå fram och kram henne. Men jag tänker att, hörru, att jag bara liksom ska låta henne få sin utbrott så hon fattar att här, det är inte okej att bli så arg. För att du inte får äta klart godis. Titta. Ska du hjälpa mamma att packa upp? Mamma fick upp basilika. Och du fick upp en tomat. Du älskar ju tomat. En tomat. Jag brukar alltid spara den här påsen också. Vilket är så jävla trevligt. Så när man lagar mat slänger liksom allt i den. Alltså allt bara försvinner. Alltså det är så trevligt. Nu sätter vi igång. Finhackad tomat, då får du göra det till din. Gurka, rödlök, grovhackad valnötter och citron. Blanda kyckling, medelhavsets pärla.
Här är Medelhavets pärla, Tintin. Koka upp vatten, stek kyckling, blanda salladen. Sätter igång. Att skära sånt här är inte min starkaste sida, skulle jag vilja säga. Buster klagar alltid på hur det blir skuret när jag in control. Men alltså, ta en större kniv. Men jag hatar ju disk, alltså. Trevlig att diska. Mera? Mera. Ja, här. Mera. Vill du ha den? Mera. Mera? Mm. Det här kallar jag dock hacking queen. Nej, men ser man på. Titta. Här, Tintin. Vill du ha en gurkstam? Nej. Nej. Säger du att ta en gurka? Ja, du ska lägga den i påsen. Vill du smaka? Mm. Lite sur? Ja. Shake it, shake it, shake it. Ja. Shake it, shake it, shake it. Ja. Den ska inte in där. Det där är inte disk, vet du. Safety first, eller? Vill ni ta på den? Ja. Ska jag ta den? Ska jag ta den igen? Ja. Det var så söt som satt och kollade på Bing med hjälm. Varenda flipkolla. Du vet, man måste ha en sån där som man bara kan torka händerna lite. Det är också ett så här lifehack. Bara. Kan man bara fortsätta? Då serverar vi. Jag äter ju verkligen bara med. Jag tog inte fram några knivar liksom. Men min plan är just när... Ta kycklingen. Alltså det där är så roligt. Sen tog jag lägger ner. Det är ett konstigt beteende, men... Gud, kycklingen var skitgod. Var den? Ja, den här kryddan. Det gör jag väl som du då. Mm. Medelhavspärla. Oj, svingod. Mm. Maten var också god där. Du bara snor i min replik. Alice stod och bara, wow, vilka tomater! Alltså, oh my god! Och, bara, och jag bara, alltså, hur goda kan de vara? Hon bara, kanske jag kan lite över din, men de var väldigt goda. Jag är aldrig riktigt... Men det finns ju äckliga tomater. Ja, men de här var så här härliga. Men de smakar typ lite utvärt, alltså såhär medelhavs. Mm. Vad sa du, älskling? Va? Jag sa det gärna. Du var en ton, vad tyckte du om maten, Ton? Var det gott? Ja, de där är jättegoda. Det är couscous. Kan du säga couscous? Couscous. Ja, couscous. Ja, jag blir rädd. De är döda. Nej, de är inte döda. Jo. Nej, men de ser ju, de är ju alldeles vita. De där blir döda. Ja, de är döda. De som har ramlat av. Går det bra, Tom? Du får gå jätteförsiktigt. Åh nej, vi har glömt ditt paket. Där inne. Ja, ska vi hämta det? Ja. Ja, jag hämtar det. Todds paket som skulle med. Man håller först. Och från idag och sen. Tin. Napsamling. We are ready to leave. Jag har ju då finally tagit min andra vaccinspruta. Jag har så jävla ont i min arm. Alltså så jävla ont. Jag kan typ knappt röra den. Alltså förlåt, men jag tyckte typ att det gjorde mindre ont att föda barn. Nej, men... än vad jag är även. Även om jag har glorifierat att föda barn till någonting mysigt. Så har jag så ont så att alltså, inga sudden movements, ingen får nudda min arm. Alltså jag är så öm, alltså, bara jag lägger handen här på nu så känns det som att någon bara boxar mig. Mm, jag fattar. Jag känner mig så mysig. Ja, jag trodde faktiskt bättre om dig. Det trodde jag med.
jag har ju ändå varit så här, men jag har väl relativt högt smärttröskel. Men sen är det här med nålar som jag ser liksom. Nej, men det roligaste var att Buster hade typ glömt bort att du var nålar. Nej, men att alltså också för att vi drog ju direkt efter hans jobb, så att han hade ju ingen t-shirt under sin hoodie. Nej, så han fick klä av sig. Jag tänkte ju ändå taktiskt att så här, jag kommer ju behöva dra av liksom. Och sen så är det ju liksom ett rum bland massa andra, så han fick ju dra av sin hoodie och sitta där i bara över. Helt sjukt. Nu ska vi i alla fall till en racerbana som jag är uppväxt på. Oj. Här någonstans gick jag hos dagmamma. Varför sticker du inte med? Den är med. Här är min fina P-skiva. Aj, gud vad sött. Gud mamma, du kanske ska stanna. Oj. Här var jag då någonstans 9.50. Fick stryka över var där 9. Jag har skrivit massor med gånger på kvitton med typ läpppennor. Nej men gud. Men har du ingen läpppenna med dig? Jo, säkert. Jo. Hur mycket är klockan? Mm. Du sitter fast, jag vet inte. 14. Snart har jag använt upp allt på den här post-it-lappen. Här, tack för lovet. Så kul att jag också skrivit p-skiva ifall att de skulle missa. Vilken är inte med? Är du redo? Mm. Ja. Den är med. Ja, vad bra, kom här, hoppa ut till mamma. Den är med. Den är faktiskt med. Den är faktiskt med. Den är faktiskt med. Akta, nu ska vi stänga dörren. Den var med. Vad var den med? Ja. Vilken tur. Aj, mamma sa. Den var faktiskt med. Här håller du hjälmen. Vad hittar du? En lekpark. Nej men, då måste vi springa. Den. Nej men, wow. Wow, hittar du den? Eller hur? Ja. Vad kul. Tintin, det är med mig. Tintin, vill du åka bil med korv? Kan man äta korv? Ja. Då måste vi ha med oss korv nästa gång. Vart äter man korv? Här kan man grilla. Ja, grillar man här? Ja. Okej, vad du kan. Tintin kör liksom maraton. Bra Tintin! 60 meter! Woo! 3, 2, 1, go! Oj, kör off-road, Todd! Tintin springer i mål till fot! Hon är i mål! Woo! Yesterday there was sun and there was rain. Mera? Vill ni ta hjälmen? Nej? Svårt att förstå vad du menar. Mera, okej. Todd, kom så är det jordgubbar. Ja. Hemma från parken. Och för en gångs skull så fick barnen ett lite hälsosammare snack. Jag hittade. Oj, uff. Är det? Så jag bara äter jordgubbar. Mia. Det är det enda du kan. Ja, du har ju hällt ut allt här. Todd, får jag se på dina fina naglar? Vem har målat dem? Mig. Demi kan du ju säga nu. Demi. Ja. Vänta, ska vi bygga tältet? Här, är det mysigt? Ja. Då behöver vi kuddar. Massa kuddar. Kuddar.
men det där var ingen bra idé. Jag tycker ni ska vara under bordet. Under bordet. Nej, men Tintin försöker ju ta sig upp. Tintin, stopp, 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 stopp. Jag försöker bygga lite. Hur ska vi göra kojan? Jag vet inte. Hörrni, båda kan inte dra i filten. Men, Johnny, jag tycker en idé. Tyckte du en idé? Ja, jag tycker en idé. Lägger vi på den Är det för att filten är där borta? Mamma fixar ju det, kolla, titta. Nej, det går inte. Det blir jättebra det här, kolla. Tolv, titta, så släcker vi ner. Jag vill inte kolla, jag vill inte kolla, det går jag orkar. Det går så jävla fort här hemma. Kolla, jag tycker att kojan blev jättebra. Jag blir lite under, det gör ju ont. Ska jag såhär släcka? Det gör ont där. Varför gör det ont? Där inne. Men till jag går in så kan vi också göra såhär. Nej, åh, det gör ont. Titta. Jag tyckte att jag gjorde ett bra jobb, men Todd är inte lika nöjd. Vad är det vi ska ändra på? Ska jag ta bort en stol? Vilken stol ska jag ta bort? De här. De här också. Båda två? Okej. Okay. Nu hörni, avslutar vi den här otroligt långa dagen med bad. Hörni, har ni kul? Ja. Det är mycket bubblor. Jag ska kolla Squid Game sen. Någon ung av ungarna rev mig så det är så ont i näsan. Och käka indiskt här, för Buster i Göteborg. Can't wait to tell you about it. Okej, innan vi avslutar. Jag började kolla på Squid Game. Så jag har några frågor. Ett, kollar ni på koreanska eller har ni dubbat det till engelska? För att jag kunde typ knappt kolla på varken av det. Och jag var så här, vad fan? Kunde inte den här vara på engelska? Två, så vet jag liksom inte riktigt vad jag tycker. Alla så här pratar om hur bra den är och hur läskig den är. Ett, jag tyckte inte ens den var läskig. Alltså jag tyckte bara att det var konstigt. Så att jag vill ha era åsikter. Vad tycker ni om Squid Game? För jag tycker, känner som sagt just nu att den är väldigt överskattad. Det var allt jag ville säga när jag avslutade den här vloggen.